Hejsan allesammans, det här är Joakim på Sparfilen och jag önskar er hjärtligt välkomna till vår sista årets spelvideo för 2012. Det finns bara en sak kvar att göra och det är att kolla in första platsen på min lista över de bästa spelen enligt mig. I bakgrunden så har vi gameplay från förra årets vinnare, nämligen Portal 2. Och vi har alltså räknat ner här från plats 5 ända fram till första platsen här idag. Och ifall du inte redan gjort det så kan det vara klokt att kolla in de andra placeringarna innan vi nu avslöjar vinnaren. Men nu är det alltså dags att avtäcka spelet som befinner sig på prispallen högst upp och alltså är mitt absoluta favoritspel från 2012. Dags för plats 1. Ett spel kan vara bra på många olika sätt. Det kan erbjuda tilltalande spelmekanik, berätta en spännande historia eller låta oss ha roligt med våra vänner. Spel kan vara sällskapslek, tankegympa, konst, interaktiv film, ja lite vad som helst faktiskt. Oavsett vilket så är ett spel för mig som allra bäst när jag uppslukas av det helt och hållet, sugs in i dess levande värld och får lust att stanna där för evigt. När jag får utforska, interagera, uppleva med alla sinnen och ta del av författarens verk på ett helt annat plan än vad andra former av kultur är kapabla till. Varje gång jag fängslas totalt av ett spel på det här sättet så påminns jag om mediets sanna potential och varför jag uppskattar det så mycket. 2012 släpptes ett spel som mer än något annat lyckades i den här aspekten och det spelet heter Journey. Journey är ett spel som är så tätt sammanhållet, en vision som är så perfekt realiserad att det är svårt att bryta isär de olika beståndsdelarna och förklara på vilket sätt de gör spelet bra. Det sägs ibland att ett bra spel ska vara roligt även utan exempelvis sin avancerade grafik, men för mig så är det helt tvärtom. Just när varje aspekt av spelet integreras så till en grad att de alla är helt essentiella för upplevelsen, ja då är de mycket mer värda än när de staplas på hög. Lättast att peka ut är kanske den vackra grafiken och det fenomenala soundtracket, men Journey är så mycket mer än något fint att titta på. Det är ett spel som trots sin korta längd känns som ett riktigt äventyr, då det på några timmar tar en till de mest häpnadsväckande platser och gör större intryck än vad de flesta andra hinner med på 10 gånger så lång tid. Det är ett spel som inte behöver använda sig av något gränssnitt, utan istället hjälper spelaren framåt enbart med hjälp av mästerlig nivådesign och simpel men perfekt finslipad spelkänsla. Utöver det så har Journey ett intressant perspektiv på co-op som bidrar ännu mer till den unika atmosfären. Att det saknar action och inte är si och så många timmar långt, det är för mig helt oväsentligt. För enligt mig så faller spel som klistrats ihop alltid platt i jämförelse med såna här genuina upplevelser. Journey är det häftigaste spelet jag spelat i år och det visade resten av världen hur spelmediet kan användas för att åstadkomma något alldeles speciellt. Det är otroligt att se hur mycket That Game Company har utvecklats och jag gratulerar dem innerligt till att Journey alltså är årets bästa spel 2012.